Madeleine dyker upp med oväntat sällskap på Silvias fest när Chris saknas. Prinsessan Madeleine dyker upp på drottning Silvias middag utan Chris och Anil. Nu har gästerna anlänt till Drottningholm, där drottning Silvia bjudit in till en topphemlig middag för att avsluta sitt försenade 80-årsfirande. Prinsessan Madeleine dök upp i en sagolik klänning med alla tre barnen, men utan Chris. Prinsessan Madeleines sällskap på Silvias hemliga fest. Ja, Chris och Anil har ännu inte anlänt till Sverige och missade således sin svärmors stora festhelg i Stockholm. Men Madeleine anlände inte ensam, avslöjar Svensk Damtidnings exklusiva bilder från ankomsten. Förutom prinsessan Leonor, prinsessan Adrienne och prins Nicolas hade hon sällskap av svärmor Eva och Anil. Det händer inte allt för ofta att vi får oss en skymt av Chris svala och anonyma mamma, men hon har en mycket fin relation till drottning Silvia och skulle såklart aldrig missa hennes stora firande. Drottning Silvias glädjetjut, nu bekräftas efterlängtade familjelyckan. Åh, man kan bara tänka sig hur lycklig drottning Silvia är. Det är ingen hemlighet att vår drottning är oerhört familjekär. Ja, kungafamiljen är ju landets mest offentliga familj, men bakom kulisserna är de precis lika varma och kärleksfulla som man kan tro. Därför är drottning Silvia så lycklig nu, när en stor förändring är på gång att ske. Drottning Silvia om familjelivet. Att jobba med sin familj och att födas in i rampljuset är inte bara en dans på rosor. När kungabarnen var små tvingades kungen och drottningen ofta iväg på långa resor och kronprinsessan Victoria gjorde sitt första kungliga uppdrag som mycket ung. Samtidigt har drottning Silvia ansträngt sig för att få vara just en familj också, bortom alla kamerablixtar och offentliga åtaganden. Vi försöker vara en familj som alla andra, och det är väldigt viktigt för oss. Naturligtvis finns det många officiella ögonblick. När du har barn är det viktigt att visa dem vad det betyder och lära dem hur man navigerar i dessa speciella ceremonier, berättade Silvia i en intervju med Point of View. De måste få hjälp att skilja på vad som är offentligt och vad som är privat. För ett barn är det inte så enkelt. Men annars har vi försökt att vara normala föräldrar och en normal familj. Och jag vet att våra barn gör samma sak med sina egna barn, vilket är bra. Drottning Silvias lycka efter beskedet i familjen. Ja, för Silvia är familjen A och O. Söndagsmiddagarna på Drottningholm och somrarna på Soliden till exempel, är ju heliga. Men det går inte att förneka att det de senaste åren funnits ett stort tomrum, det efter prinsessan Madeleine. Hon har ju bott utomlands i över 10 år, och de ses bara enstaka gånger per år. Istället har man fått förlita sig på videosamtal, och Silvia har rest över till Florida när schemat tillåter. Men nu vänder det äntligen. Svensk Damtidning kunde under torsdagen avslöja att Madeleine och barnen landat i Sverige för att påbörja sitt nya liv, borta i hovstallet i Stockholm. Detta är Silvia givetvis oerhört lycklig över. Nu har hon äntligen alla sina barn samlade i samma stad igen, som hon längtat efter i så många år.